1997 så hittas 16-åriga Malin Lindström mördad i Husum. och idag 25 år senare, så döms hennes mördare Olof Wiberg till fem års fängelse. Anledningen till det i dagens mått mätt låga straffet är att Viberg som var 18 år när han mördade Malin Lindström får straffrabatt för att han var just 18 år när han begick brottet. Och sen får han avdrag på ytterligare tre år på grund av att det var just 26 år sedan brottet begicks. Riks har försökt nå kammaråklagare Stina Sjökvist men inte lyckats. Men lite bakgrund kring fallet. 1996 så försvinner 16-åriga Malin Lindström och hittas cirka ett halvår senare mördad utomhus i Husum. Polisen hittade spermafläckar på brottsplatsen som matchar en person, Olof Wiberg, och han döms i tingsrätten. Men Wiberg friades sedan i hovrätten då man vid denna tidpunkt inte hade tillräckligt bra teknisk bevisning för att binda honom till brottet. Han bodde i närheten av mordplatsen och hade synts av vittnen längs vägen där Malin Lindström gick av bussen. Hemma hos mannen hittade polisen grova teckningar och andra föremål som man kopplade till brottet. Men 2020 kom ett genombrott i fallet. En ny analys lyckades få fram en dna-profil ur fläcken som visade sig matcha med den tidigare friade mannen och fallet det restes igen. Och nu är han dömd. Olof Wiberg fick fem års fängelse för mordet på Malin Lindström. Det innebär att han med det svenska tredjedelsystemet för frigivning är en fri man efter drygt tre år.